Okej, innan jag börjar så vill jag bara säga att det här var inte riktigt planerat. Jag hade inte planerat sådana här videos för dagens video. Men herregud. Så igår så var jag med mina kompisar. Och så bara spelade vi FIFA. Jag mötte faktiskt en av mina kompisar. Och sen hände det här. Alltså, jag kan fortfarande inte förstå det. Kolla på det så kommer ni förstå det. Alltså där är sådana mål man kan skicka in typ så här top 5 goals per week. Ska jag skicka in det till top 5 goals per week? Jag ska skicka in det till top 5 goals per week.